Vad gör du? Står där och dansar! Är inte du kameraman? Gå bakom kameran! Vänta, var det du som tog min morgonrock? Oj då. Okej, okej, vi tar det där senare. Nu måste vi faktiskt... hej allihopa! Välkommen till 5:e avsnittet av årets julkalender. Och det är onsdag idag. Och det är dags att öppna 5:e luckan. Och då var det dags att öppna lucka nummer 5. Ska vi se, den är här. Ska vi se. Åh! Hej, välkomna till Tors Safari, var nu var. Jag är fast här. 3 dagar. Sup mat och vatten. Det börjar se tufft ut. Vakna svar inne tidigare. Hon missade försvunnit. Jag oroar mig att jag börjar hallucinera. Men jag tror det kanske är säkert att gå ut. Så. Låt oss försöka. Utan stressiga moment. Oh shit. Nu är det ögonkontakt. Så hon kom tillbaka. Svårt att vatten. Nästa avsnitt. Finalen.